I nästa avsnitt av Mästerskytten. Kan Emil ge Morgan en match om segern i luftpistol? Vi startar även igång luftvärldstävlingen. Pistol kändes lite mer öppet på något vis, men gevär blir tufft tror jag. Tian är extremt liten, så att om jag får en enda tia så är jag riktigt nöjd. Det är ju lite mer hemma eftersom det är ett gevär jag får hålla i och mina skjutställningar. Så att, jag hoppas på att knapra några mer placeringar kanske. Jag behöver nog rycka upp mig lite grann här i de återstående grenarna. Morgan var ju farlig igår, så han kan ju vara farlig detta med. Ja, det gäller ju att hålla Emil bakom sig här.